Jag har ju alltid under alla år suttit och liksom försvarat England och liksom tyckt att nu it's coming home och sådär. Jag vet inte fan vad som kan komma hem till den jävla ön längre, för inte fan spelar de fotboll. Så jävla dåligt. Alltså, och man bara ska börja liksom leka lite grann med antal utövare utav sporten fotboll på den där ön. De förutsättningarna med akademier som finns och sådana saker. Och jag vet att det plockas in spelare från andra länder och sånt där. Liksom, men det är jävligt många britter som spelar fotboll. Och det, pengar ramlar ner i system när de köper och sådär. Hur i helvete kan det vara så här mediokert och dålig nivå som det är? Alltså, hjälp mig här. Alltså, igår så satt jag och led i 94 minuter och 43 sekunder. Sen blev jag lite glad över att bli ett mål. Det säger ju inget. Alltså, i hela min livstid har det sett ut så här, mer eller mindre. Alltså, det är ju liksom den totala överskattningen av det där landslaget är ju även 96, jag ska inte säga monumental, var ju fint, 96 var ju fint. Skulle år tidigare, då är domar som hjälpte dem. Ja. 90 var ett fint år, semifinal. 86 förutom 90, det var då, lite och sen så i början där med när de gick till kvartsfinal, när smuts utvisning på Beckham mot Argentina, det skulle jag säga mer att de... 98 var det, och sen så i början med när Svennis tog över en gyllene generation. Men det är ju efter det som det verkligen har gått ut för. Det har aldrig varit så här. Ja, du säger att det är en all time low, ja, det är det bottenlöst, du säger. Bottenlöst dåligt. Jag säger att det har varit en, att även när det var som finest då, så att säga, så tycker jag ändå att det var extremt överskattat. Men återigen, om du tittar på pengarna som har kommit in under den här perioden, du beskriver ju egentligen de spelarna som då fanns i den här lyckliga perioden som du beskriver. Det är ju bara konstaterat i om du drar ut lite kurvor här och så kollar du när Premier League sticker och det är en annan, det är inte min modegraf i alla fall, kan jag säga. Men någon slags modegraf är det onekligen. Men om du drar kurvor med hur pengar har kommit in då, så i den engelska fotbollen, så är det ganska uppenbart att landslaget under den tiden när det exploderar rent ekonomiskt och intäkterna är monströsa helt enkelt, så ser det sämre ut, som du säger då, all time low. Det är ju jätteintressant. Där har jag en reservation. Alltså, jag tycker det är underligt, för att när man får... Alltså, klart det, och det har ju varit vår fasta övertygelse här hela tiden, att i England har man inte kunskapen att utbilda fotbollsspelare som är bra nog. I synnerhet inte, som du säger, på intresse och antal spelare, så är den ju inte bedrövlig. Men den är inte det bra. Är bedrövligt. Ja, den är bara bedrövlig. Men trots det, så när man tar in spelare, då tar man ju in kvalitet. Då borde ju man få hjälp av kvaliteten. För där skiljer jag mig på många sätt. Ja, men det kommer att se andra bra spelare från andra världen. Det är skitbra. Det är skitbra, exakt. För då måste de ta sig fram, bli ännu bättre. Då får de ju draghjälp utan att behöva träna själva. Mm. Varför tror vi att vi hade en gyllene generation av tennisspelare samtidigt och pingisspelare samtidigt? Inte för att de dog av konkurrensen, ju för att konkurrens borrar dem. Här är det ju något annat. Det är ju något fundamentalt fel. Och en grej är ju den här otroliga arrogansen som britter har kring sig själva. Och det. Jag älskar britter för deras humor och för att det är de är roliga att vara med. Maten är bra. Ja, London är bra. London är fantastiskt. Ja. Det är dyrt, men det är fantastiskt för att de tar in influenser. Men de är ju... Nu när man börjar till syvende och sist, så är det en enorm arrogans över vad de kan och andra inte kan. Som, det är ju det som bromsar dem. Och det är väl helt underbart att en mentalitet hos en nation, eller alltså att det finns en mentalitet hos en nationalitet, eller det finns en mentalitet hos, vad vet jag, stockholmare, lantisar, whatever, som faktiskt spelar roll och som man måste hantera. Och sen är det ju så här, aha, är du då fången i den här mentaliteten, eller går det faktiskt att göra någonting åt det? Det är klart att det måste du med. Du kan inte vara dumd 100% bara för att man så att säga kommer från ett visst ställe, utan det är klart att ödet kan inte ha förutbestämt allting. Men att det påverkar, och jag tycker det är helt underbart att man kan läsa in den typen av grejer, och det som du kallar arrogans, en helt underbar tolkning av det här. Så